Hjärtligt Tradinghönan! Tack! <laughs> Väldigt trevligt att vara här. Det var yes, uh. uh. Hjärtligt välkomna! Tradinghönan är tillbaka. Det är nytt år och nya möjligheter på börsen. Yes. Och här har vi ett hopkok av lite teman som vi tror kan vara ganska definierande för 2021. Sen får vi se om vi har rätt eller inte. Men det här är... Jag vill i alla fall några tankar. Ja, men man, man, man tittar liksom på, jag menar, USA brukar ju vara lite ledande när det kommer till uh, hur, hur vår börs går och exempel, yep. så här. Och nu har ju uh, den nya presidenten snart blivit invald i USA. Uh, ja, det är lite stök där uh, innan, men uh, jag såg lite saker som hans, uh, ja, ledaren för hans ekonomiska rådgivarteam, mm. uh, mannen här, uh, sa i går senast eller då. Det är torsdag idag så att igår är det onsdag. Ja. Att Bidens topp kommer kommer vara att försöka lösa klimatkrisen. Och jag menar, vi har ju lite sett lite av det redan kanske i den här otroliga esg håsen som det redan har varit. Jo, ja, är det någonting man förmodligen kommer få höra ganska mycket av under det här året så är det de tre orden, ESG. Yep. Där kanske det läggs mest fokus på det första bokstaven E, environmental. Yep. Det här social och governance, det tycks inte vara lika hett just nu. Nej. Men, men miljöfrågan, väldigt, väldigt betydelsefull. Har ju varit en del av Joe Bidens kampanj. Det kommer att vara väldigt högt fokus på det. framförallt här nu då i början. Eh, och, och vi ser ju redan det i de finansiella marknaderna. i mångt och mycket. Ja. Vi har ju även en bild på hållbarhetsfonderna. Mm. Här ser vi tillbaka ett halvår. En hel del av dem har ju avkastning upp mot 100 och lite därtill. Ja, eh, vi, har bara, vi har valt ut. Det finns ju väldigt många. Ja. Eh, det finns ETFer, det finns ju företag som sysslar med det, Vestas och, och lite andra sådana bolag. Men här har vi, i, i blått har vi Handelsbanken Hållbar Energi. Sen har vi eh, Proetos som investerar i lösningen på klimatkrisen i framtiden. Där. Det, är, det är lite samma sak. Eh, sen så har du dnb Fund Renewable Energy. Eh, det här är de två, den här DNB och Handelsbanken, som är populärast hos, hos oss och då valde vi den. Sen så har vi en ETF som man kan handla på Cetra som ja. också är inriktad på, på förnybar energi. Och det här är ju breda korgar med bolag då som har någon form av exponering mot mm. hållbarhetsfrågan mm. väldigt mycket. Eh, och det är ett sätt att komma åt eh, den typen av exponering. Man kan ju köpa de enskilda bolagen givetvis också. Mm. Min spontana känsla är ju att det här kommer att fortsätta. Eh, och, och det finns all anledning att tro att det kommer att göra det. Dels för att det är ett sånt högt fokus men också för att det är en fråga som är viktig. Mm. Som vi behöver lösa. Eh, och, och vi står nu med teknologin för att göra det. Mm. Sen tar det tid att ställa om, så att vi är nog bara i början eller mitten av någonting större. Mm. Men det stora männet är ju att när vi ser sånt här utveckling på ett halvår, det är inte utan att det också då bygger upp ganska höga värderingar Exakt. med väldigt höga förväntningar som kanske inte alltid kommer att kunna levereras på. Exakt. Man såg ju lite nu precis i början av året. Det var ju lite liksom en rekyl kanske i många av de här bolagen. Det såldes ju på ganska friskt liksom. Eh i vissa bolag. Sen så kan man göra så här också om man inte vill investera i de här fonderna. Man kan gå in på vår webb och titta, så alltså står ju de tio största innehaven där. Så kan man ju välja och vraka lite om vad man vill ha. Man kanske bara vill fokusera på vindenergi, man tycker att det är bäst. Man inte vill ha solenergi. Det finns ju många olika val att välja om man vill vara med liksom i den här resan. Men som du säger, det är, så här, det är klart att det kommer vara det kanske ska vara upp 100%, men det förväntas ju väldigt mycket på andra sidan av det. I med att börsen är framåtblickande. Liksom. Så att, ja, det ska bli väldigt intressant att se vad som händer under året. Ja, det kommer att vara en fortsatt intressant trade, men håll koll på värderingarna. Det är väl egentligen det stora medskicket. Det, det gäller ju i, i det mesta, men just nu ser man åtminstone då ganska höga eh, flöden in i de här typen av tillgångar. Vilket då gör ju att priset åker upp en hel del. Ja, jag menar, det är säkert så att absolut, det, de här sakerna ska säkert värderas upp för att det är intressant och det kommer vara en stor del av framtiden. Men hur mycket och hur fort ska det värderas upp? Eh, om en fond går upp 100 på sex månader, det är, är ganska mycket för en fond som på det brukar vara liksom placerad ganska brett. Så att, eh, det blir intressant att se liksom, om, om det fortsätter på samma sätt och om vi ser rapporterna om, om det faktiskt finns någon, någon bas i eh, Allting. Det är bli ja. kul. Det är superhäftigt. Och någonting annat som har gått väldigt starkt är ju den här kryptovalutan Bitcoin. Mm. Ja, jag tror jag har hört om den någon gång i alla fall. Den, ja, har också, den har dykt upp på radarn, får man väl ändå säga. Ja. Den är, är ju uppe och nafsar kring 40 000. När vi säger det här så kommer det vara ouppdaterat, för den kommer mm. ha stuckit i någon annan riktning. Ja. Fortsatt uppåt eller neråt. Det, det går väldigt fort i Bitcoin mm. och det är inte första gången det gör det. Det, det tycks tendera att göra det i den här kryptovalutan. Ja. Här ser vi fem år tillbaka. Och nu kan man ju verkligen se den kursutveckling som förra året bjöd på och som vi framför allt har sett mot december, mm. januari. Påminner ju lite om man får vara ärlig kring årsskiftet 2017 18 Det ja. var det även kring december liksom årsskiftet och sen var det ju i januari som den toppade ur. Man brukar ju kunna se, nu är det ju väldigt generellt, men när det blir sådana här jätteparaboliska rörelser så nästan priset bara i princip bara nästan går rakt upp, nästan åt andra hållet, eh, så brukar det väl bli liksom en liten form av avmattning. Men eh, det pratades ju om, jag, vet inte, jag tror det var förra året, ja men bitcoin ska till 400 000 dollar per bitcoin. Eh, sen så kom det några nyheter den här förra veckan att eh, jag tror det var engelska banker som inte tillåter deposits, eh, ja. alltså insättningar från bitcoin på deras konton. Eh, sen så tror jag det var ECB som pratade om att bitcoin needs regulation, alltså liksom att det ska bli reglerat med bitcoin. Vilket kan faktiskt vara något som är positivt eh, för att då kanske det kan vara lite mer accepterat i den sena finansiella världen. Så att Det kommer ju alltid vara hett eh, eftersom det är en fri oreglerad marknad som alltså ja. inte har någon koppling till en centralbank. En ny spännande teknologi. Ja, exakt. Så Jag menar om man tittar på så här, monetära policyn som man har, Fed trycker pengar och man är orolig för liksom en extrem inflation i, i riggen på all, allt stimuli som är nu, så är ju Bitcoin någonting som man kan tänka att ja, men det här kanske håller och behåller sitt värde om de här fiat valutorna nu, ja. vanliga valutorna, liksom, ska säga så, går åt skogen. Ja. Det, det finns mycket spännande och, och liksom så här, mycket av framtidsförhoppningarna är ju inbakat i, i den här optimismen. Mm. Det jag tänker lite på som kan vara värt att ha med sig är ju att det är, inte det är ju en del som handlar bitcoin, alltså ja. den fysiska bitcoinen, som lägger det där på en liten usb-sticka ja, och kommer ihåg sitt lösenord, eller inte kommer ihåg lösenordet. Ja. Men det är också just nu väldigt många som handlar derivat av det. Mm. Antingen eh, direkt börshandlade certifikat, det finns ju ett gäng även på våran plattform, yes. en ny. Sådan som är helt utan förvaltningsavgift. Bitcoin Zero tror jag den heter om man ska söka på yep, Ja, men XBT är ju populär sedan tidigare. Yep. Det finns ju via andra tjänster, Revolut eller liknande, där du lätt kan växla över till Bitcoin. Yep. Och en spontan reflektion från det där är ju att det skapar ju kanske mer eller mindre artificiella volymer i själva Bitcoinen. Jag har inte full koll på hur all hedgning ser ut längre ner i leden när du köper ett derivat. Köper de de underliggande bitcoin eller outsourcar om det? det är sant, generellt så är det ju så när man köper jag, ja. jag ett Det får vi ta reda på. Kanske kan vi kan prata om nästa tradinghörna. Det skulle man kunna göra och om det nu går den så ta reda på. Jag är inte helt säker på att det i alla lägen kan göra det. Och I en del lägen vet vi ju när det kommer till finansiell ingenjörskunskap är ju att när de ska börja hedga så börjar de kanske inte hedga hela positioner. Exakt. För då kan de få ytterligare volymer utan att behöva ha täckning ja. och där skapar hoppas ju lite kreditbubblor. Jag vet inte hur vidare det där stämmer, Nej. men när det blir väldigt mycket derivat inblandat, då finns det i alla fall en historia av att... Vi kanske kan fråga tittarna om vet det. Ni, om ni vet och har koll på hur det där fungerar i bakgrunden, exempelvis bakom XPT eller Bitcoin Zero, om det hedges och hur det hedges, skriv det så skriv gärna så kan vi titta på det och ta upp det i nästa avsnitt. Det, definitivt, det vore tacksamt. Men jag tror att oavsett är det bra att ha med sig ja. som investerare att det är inte ett supertransparent orderflöde. Det är inte alltid lätt att se vem som köper vad och varifrån det kommer. Sen ser är det ju massa olika marknader ja. och du har valutakurserna ja. från de olika liksom, euro mot, uh, bitcoin mot bitcoin och just mot bitcoin och sådär. Så, så det, det är mycket håll att hålla koll på, men man får ju en generell uppfattning om ungefär. vi kan ja. väl skilja en procent eller sånt där också. Eh, sen så prissätts det väl väldigt olika. Jag såg det i, det var den här Reuters-terminalen som vi använder till lite saker du och jag. Att, äh, det prissätts i olika världsdelar. Asia och lite volym och grejer. Så att, det är ett komplext instrument. Liksom. Men, äh... Det är ett väldigt komplext instrument. Det ska man ha med sig. Men, mm. men det är också väldigt, väldigt intressant och häftigt. Och det det ja. bubblar där ganska Verkligen. mycket just nu. Uh, och prognoserna pekar ju uppåt. De flesta mm. är, är ganska optimistiska och tror att priset ska fortsätta. Mm. Uh, ja, det måste är men... svårt att göra, ja. framför allt om framtiden. Men... Jag, tror, jag, jag, jag tror att det var Elon Musk. Han var ju där och pratade om att just de skulle det. flytta hela Teslas balansräkning till bitcoin. Vilket var lite intressant. Så att, ja. Ja, det, det, är vart... det, det föder ytterligare optimism. Ja. Silver och guld har ju också haft ganska spännande år. Ja. Här ser vi rullande ettårsgrafen. Silver brukar ju vara guld på steroider och det kan man väl se någorlunda. När ja. guldet föll, när det, det mesta föll där i mars, föll silvret. Mm. Och sen när vi har sett återhämtning så har silvret rusat ganska mycket snabbare. Så att den gamla devisen stämmer väl ganska så väl. Nu då när vi har sett en ganska tydlig optimism under hösten på börsen så har ju de här klassiska värdebevarande ädelmetallerna gått lite stilla. Ja precis, jag tänker det som Antiet Wet tog med det här var det kommer vi visa sedan på sliden efteråt här med, med just med dollarindex. Det brukar ju vara tillgångsklasserna, typ olja, koppar, guld, silver, ja alla tillgångsklasser råvaror. Brukar ju oftast röra sig lite inverterat mot dollarn. Så om dollarn stärks i värde så brukar ju de andra tillgångsklasserna gå åt andra hållet. Och Det är lite små bullish saker kanske på en halvkort sikt, två-tre månader kanske i dollarn. Så det blir intressant att se hur guldet och silvret och alla andra tillgångsklasser rör sig. Ja. Där. I och med att de här har ju stigit ganska mycket under året. Ja. Men kollar vi då på dollarindexet så ser vi att den är ganska inverterad. Alltså vi har sett en negativ utveckling för dollarn. Exakt, um, och det blir lite här som för, för vår del då att när det gäller dollarn, vilken centralbank kommer ha mest expansiv penningpolitik? Um, nu har ju Biden valt Janet Yellen som uh, ansvarig i, i, sitt, uh, i sin lilla grupp där. Uh, så att det blir se, intressant att se vad hennes policy är. Um, den här mannen som vi hade som pratade om ESG här innan Ehm, också sa igår att Biden kommer fokusera på att få ut stimulans och göra mycket så att privatpersoner och företag får, mycket, liksom, får ut sina pengar. Ja. Ehm, och det var en av de här grejerna också som var att... 2000 checken. Exakt, såhär, så fort som möjligt. Ehm, nu vann ju både republik eller, vet, förlåt, Demokraterna både huset och senaten om jag inte minns helt jo. fel. Så att de här stimulanspaketen förmodligen kommer ju vara ganska som enkla att ta igenom. Eller enklare då om senaten hade varit delad. Ehm, vilket förmodligen då kan bidra lite till en, en dollarinflation eh, och en fortsatt då försvagning. Vi, du har tagit fram också sen så vi kan titta på lite estimaten estimat på dollarn sen. Men jag tänkte vi sen. först bara ska kika på kronan mot dollarn. Den ser ju ganska liknande ut, alltså att dollarn har försvagats och kronan och samtidigt har stärkts. Eh, det har ju varit en ganska så kraftig rörelse. Ja. Här ser vi ju ett årsrullande där kronan då är upp ungefär 12 procent. Den är ju negativ, här för det är dollarn som har tappat. Exact. Men det är, ju en, det är ju en otrolig rörelse. Vi ser piken där i mars när det var panik. Då ville alla ha dollar, för det tycktes vara det liksom absolut most safest. Ja, det är världsvaluta. Liksom, typ. Då var ju uppe i nästan 10,5 dollar, mm. per en, eller en dollar per 10 kronor. Nu är vi nere då mot 8,30 ungefär. Ja. Så det är en enorm rörelse under året vi såg. Ja, jag kan tänka mig att det här är lite, eller det här är väl en stor del beroende på att eh, just Fed var väl, jag tror att räntorna var väl två, 2, 2 och den är väl 0-0,5 nu i USA. Deras penningpolitik, den var lite, de var lite mer restriktiva än vi var i Sverige och när de har justerat så att våran penningpolitik är lite restriktivare än det är så, här, så, så blir det ju liksom lite naturligt att vår valuta stärks ja. jämfört med deras. Eh, och det, det är ju ja. inte bara dollarn utan vi ser ju även då liknande tendens mot euron. Ja. Inte lika kraftig stärkning, men kronan har även stärkt sig då mot euron. Mm. Eh, Klen tröst för svenska resenärer, för du har inte kunnat resa särskilt mycket. Det är ja. <laughs> ganska roligt. Så Äntligen när valutorna rör sig åt rätt och får man inte göra någonting ändå. Det, det, är, lite, ja. det, det är väl lite surt. Yep. Och tar vi och kollar på prognosen mm. så ser det ju tyvärr då kanske inte allt för. det ser ganska optimistiskt ut Ja, för del. Liksom. Ja, jag menar, det finns ju många bolag som faktiskt ja. gynnas av en stark krona. Jag tror att jag har skrivit ett blogginlägg om det. som Man kan söka på Nordnet, gynna, vilka bolag gynnas av en stark krona. Så finns det lite så här, sektorer. Och vi länkar den i beskrivningen. Det kan vi göra. Men det här är en av prognoserna, jag tror att jag såg SCB som hade något liknande, jag tror de var ännu mer hårda när det kom till dollarn. Men... Ja, Det blir intressant att se hur, hur det faktiskt ser ut. Här. Det här är Morgan Stanley och nu ser vi ju ut ett år nästan till och med två år med december 22. där. Det är svårt att göra tvåårsprognoser, yep. men det ser ju ut som att då kronan förstärks mot både dollarn och euron, yep. men framför allt mot dollarn. De skissar ju på ett scenario där vi kan komma ner mot 7,68 mm. i december i år. Det ja. vore ju en kraftig förstärkning av kronan, Framförallt allt sett till ett och ett halvt års sikt med hela 2020 i ryggen också. Ja, det blir intressant att se. Jag menar, det här kommer ju påverkas. Av hur går det i USA jämfört med hur går det går i Sverige? Vad kan vi göra? Hur mycket behöver behövs i vilket land och, och hur väljer att göra med sin ekonomiska politik och hur väljer vi göra i Sverige och så vidare? Eh, vissa har ju faktiskt spekulerat om att inflationen är den riktiga inflationen är väldigt hög och att Fed kanske till och med behöver höja räntan redan i slutet på året. Eh, och Då kan ju det här gå Lite åt andra hållet. Ja. Jag. Jag Men just så... nu ser ju inte prognoserna ut i den riktningen Nej. och det är en tuff omställning givet den retoriska delen, hur de har uttalat sig kring det. Hittills. Exakt. Och jag, jag menar Det, det är ju svårt att prognostisera lite ja. på hur vi behöver göra med räntorna. För att, eh, hur går det med vaccineringen? Kommer vi kunna starta igång ekonomin? När sker det? Kommer det fortsatt vara svaghet i eller ar nya arbeten? För det var ju, ekonomin har ju stagnerat något igen. I Q4, slutet typ, av Q4. Jag läste att det var samma i Tyskland, då, i Frankrike och i USA. Så det är mycket så här... Dit är vi är på väg nu, ja. så som det ser ut nu, så ser det ut så här. Men läget kan ju förändras om ett halvår. Det kan det, men det men är värt att hålla koll på. det. Min känsla ja. är ju att 2020 kommer att handla om att starta upp. Få igång ekonomierna, ja. stimulera, ja. för fulla muggar. Och, och Ska man då ta börshatten på sig så smakar det ju ganska gott. Eh, det ser rätt trevligt ja, ut. Absolut. Just nu så finns det goda möjligheter. Börsen har ju redan prisat in en hel del av återhämtningen 2021. Mm. Men med de kraftiga stimulanserna vi förmodligen kommer att se under året så kommer det ju spilla över även en bit in i 2022. Ja, och jag menar, jag tycker att du kan titta på, på vi kan ta svenska aktiemarknaden bara. Det finns väldigt mycket pengar, det finns väldigt många börsintresserade. Och det finns liksom inte tillräckligt mycket med aktier och free float och börsvärde för att alla ska köpa saker utan att det går upp väldigt mycket. Det kan vi framför allt se i alla de här aktiegrupperna och de små listorna där det är ett extremt intresse ja. och folk handlar väldigt, väldigt, mycket i små bolag som inte kanske är vana vid den stora handeln och då går priset. Och det här betyder ju att värderingarna kommer att gå upp en hel del. Ja. Man får dansa så länge musiken är igång, men Exakt. var beredd på att stå nära dörren för när musiken slutar, då kan ja. det ju, om nu värderingarna har gått upp ganska mycket. Ja. Vi har inte sett riktigt den där bubbel tendensen på börsen i sin breda allmänhet ännu. Nej. Man kan se det kanske i vissa bolag, vissa tillgångar hypotetiskt. Uh, jag säger inte att det är en bubbla, men det kan vara bubblor. Man vet inte tillgångar. att det är en bubbla förrän efter bubbla har spukat, eller hur? Lite så. så där. Men uh, om vi får väldigt höga värderingar på ett brädde och sen musiken stannar, då kan det bli ganska tufft. Mm. Jag menar. Men när, det är långt fram. Ja, absolut. Ja, det vet man inte. Men uh, hur fort det gick under Corona, hur snabbt mm. en marknad kan ja. sälja av saker. Det kan gå väldigt fort. Nu säger jag inte ju varken du eller jag att det kommer hända exakt samma sak igen, för att det här var någonting helt nytt och hela mm. världen stannade av. Men ja, det är värt att tänka lite vad man stoppar sina pengar. En 30-procentig dipp. Det kan dyka upp. Det har vi lärt oss. <laughs> det kan dyka upp. tänkte man liksom inte så där att det Nej. skulle kunna ske så pass snabbt. Nu, nu är det ju ja, Får vi hoppas att det inte sker lika fort och lika drastiskt igen? Det bedömer jag som ganska osannolikt, för att det var osäkerheten som gjorde det. Ja. Snarare än hur det faktiskt utvecklade sig, ja. även om det faktiskt gick rätt dåligt. Nu har man med lite mer så här, du kan titta på signaler ja. i arbetsmarknaden, du kan titta på hur stimulanser Det är lite mer slös, jag vet inte, ja. Där var det... Nu är det någonting nytt. komma halva världen dö av det här? Typ. Ja. Lite så, men ja. Vad galna tider. Avslutningsvis i alla fall. Eh, kika lite på vilka var de mest handlade och köpta aktierna på Nordnets plattform under 2020? Eh, nu är det här dragna uppifrån och ner, så de mest köpta ser vi här. Det är de mest nettoköpta, där alltså mm. flest antal individer har lagt in de här aktierna i portföljen. Eh, investor brukar vara väldigt populär. Det är många som äger sedan tidigare också, många som, som månadssparar i det. Ja, men det lite intressanta är ju framförallt då Norwegian SAS. Mm. Det här är ju svenska investerare som har lastat på en hel del flygbolag. Eh, kollar vi på de norska investerarna så är den koncentrationen ännu högre. Yep. Och Det här är ju även bolag då som har handlats ganska flitigt. Till höger ser vi ju där det har varit flest transaktioner under året. Ja, det kan vara lite kul att bara studera vilka aktier. Eh, det är ju många av dem som har haft ganska kraftiga rörelser. Norwegian, SAS, Scandic, eh, men även liksom Embracer Revolution eh, och liknande. Eh, populära aktier som mm. har fått mycket uppmärksamhet under året. Ja, det är så namnkunniga bolag som många känner till. Det skrivs mycket om det och som har rört sig extremt mycket. Eh, så det, det blir ju liksom en effekt. Ja. Men det har ju varit extremt stora emissioner i, i många flygbolag. Eh, så det är värt att titta lite på vad som faktiskt, hur det ska värderas. Liksom. För att både, jag vet inte om det var både SAS och Finnair som efter deras emission så gick med upp hur mycket som helst. För att mm. ja, det är lite sådär. Kraftiga felprissättningar i marknaden, det ja, var väl egentligen det du försökte säga. Exakt. och de ordinarie aktierna och BTU-erna. Det blir lite komplext när du när gör sådana där transaktioner. Exakt. Så det vill till att hålla tunga rätt i mun för det var ganska många som hamnade lite snett. Precis, det är precis det jag försöker säga. Ja. <laughs> ja. But, tack för att du förklarar. Om Norwegian idag så såg jag faktiskt komma upp i terminalen att eh, staten funderar på att gå in och ta liksom, en del av, av norska staten då, mm. i Norwegian. Just eh... det, för idag när vi spelar in så har de ju annonserat att de vill göra mer eh, emissioner. Exakt, och att de, då, de bekräftar att de hade pratat med Norwegian idag. Att, ja är med på en möjlig rekonstruktion. Det, det kan man titta på om man vill. På tal om emissioner så är det en ganska enkel gissning, men det kommer att vara en hel del nya emissioner under året, både optimistiska och eh, vad ska man säga? pessimistiska. Eller, I ett Norwegian-fall är det ju liksom att överleva, ja. eh, försöka skala ner verksamheten och, och få det på fötterna igen. Mm. Men det, jag tror att det kommer att vara en hel del optimistiska emissioner också. Bolag ja. som vill satsa, som Absolut. vill ta, eh, flytta fram markerna ytterligare. Mm. Nu är riskviljan ganska hög. Så det är ett ganska bra läge för bolagen att ja, alltså, öka på. Jag menar, är man ett bolag in, liksom, som handlar på en marknad eller en viss bransch där du kanske har en lite starkare position än andra delar. Aktiekursen kanske också handlas väldigt högt. Även om värderingen inte stämmer. Då är det är inte så konstigt att man passar på liksom, att göra en emission. För att du trycker nya aktier, högre aktiepris, då får du in mer pengar med till en lägre utspädning. Liksom, de passar på när värderingen är höga, ta in pengar och fortsätta expandera. Det kanske blir mer sådana här... Uppköp. Eh, ja precis, M&A tänkte jag säga. Men uppköp är ett bättre ord för ja. min trötta, för, för <laughs> amerikaniserade hjärna. Eh, nej men uppköp, Spänning. jag menar... Eh, ja. Ja, senast hade vi, vad var det, en som ja. eh, det skulle läggas bud på som eh, många tyckte var lite för lågt. Såg affärsvärden var ja. ut och sa att det var lite lågt. Det var inte så en särskilt eh, trevlig premie. Nej, den handlade väl nästan i eh, ja. eh, exakt det priset så ja. Fler uppköp är väl också en ganska enkel gissning under 2021. Om, mm. om vi nu bara antar att det fortsätter i det spåret som vi såg 20 ja, ja, precis. Men tänker att vissa bolag i vissa branscher kanske klarar sig bättre och andra faller efter och så blir det. Fler SPACs in på börsen. <laughs> Exakt. Ja, men det väl lite Darwin, evolutionsteori, någon här Darwin-evolutionsteori. De stora tar över, de mindre så så stämmer upp och så blir det bud. Ja, men det fick vi lite evolutionsteori också. Naturkunskap. Ja, ja, men det är bra. Ja, lite ändå. Uh, jag tror att vi har ett alldeles fantastiskt börsår framför oss. Det kommer yeah. att bjuda på överraskningar. Uh, det känns som att det är mycket optimism i luften. Yeah. Det är härligt, det är kul när det är så. Yeah. Sen vet vi att börsen kan det gå fort uh, och det kan svänga rätt kraftigt. Ja, men, uh, jag tror att på en positiv börs, men uh, vägen till uh, det positiva i slutet på året kommer nog inte vara helt rak. Det kan vi nog vänta med oss en del volatilitet gissar jag. Yeah. Eller så är det, det alla förväntar sig, så går det bara spikrakt upp. I have no idea. OMX-3000 december 2021. Just det, där har vi prognosen. Jag får göra nya keps då. Det får vi göra. Alltså Snygg keps bland annat. Tack. Snyggt nyckelband. Eh, tack så mycket. <laughs> och tack för att ni har tittat på tradinghörnan. Det här var några tankar som vi bjuder på så får vi väl se hur mycket rätt och hur mycket fel vi har. Ni får väl följa upp oss och dessutom önska om lite andra ämnen och teman ni vill att vi ska gidra lite om. Axel, ta hand om dig så kör vi igång det här börsåret. Flect her up. Ciao.